Folk som ser min konst kan uppfatta den väldigt, väldigt olika och se väldigt olika saker i det. Man kan se allt från änglar till en vacker skogspromenad. Det kan vara jätteolika. Mitt namn är Amanda Egnell och jag är konstnär i Göteborg. Jag har galleri Egnell på Olivedalsgatan. Så här ska jag nog lägga lite mer guld här över, tänker jag. Nu börjar det bli lite brunt. Och jag har då fått en utmaning av Philips TV att jag ska skildra Ambilight och OLED med min stil i mina tavlor. Och Ambilight är då själva ljusslingan som sitter runt TV:n, som följer TV:ns färger och ljus. Och OLED är då liksom stark kontrast, det är starka explosiva färger, men också ljudet. Och det är just de här fyra som jag har valt att fokusera på nu när jag ska skapa mina tavlor. De här fem olika verken kommer att lottas ut. Du har faktiskt chansen att få hem den på din vägg. Det är väldigt tacksamt att jobba med akrylfärg, för det går ju att liksom bygga på igen och fortsätta och måla över och sådär. Jag har alltid varit en väldigt kreativ person och älskat att skapa på olika sätt. Jag försöker få till en schysst blå nyans. Jag var lite satt ofta med min morfar och han visade mig hur man kunde skissa och lite olika tips när det kommer till målandet. Så då fick jag mycket inspiration när jag var liten. Så nu kommer jag att sätta igång att skapa de här fem unika konstverken som kommer skildra just Ambilight och OLED. Jag ser om det här blir bättre.